Innan vi börjar, nya handskar. Mina kollegor tycker att jag äter handskar. Jag tar nya handskar hela tiden. Men nu är de inte här, så skit på er. Hallå, välkommen till dagens video. Idag ska vi se den här motorn gå från det här till det här. Den här sitter ju i min 73-bubbla, eller nu 74, jag minns inte. Den breddar i alla fall. Och det finns en video här nere som ni kan kolla på om inte ni har sett den. I alla fall, i förra videon så tog vi loss ena toppen för att se hur grejerna såg ut. Och även då lyfte lite på en cylinder för att se in i vevhuset och se om det var något som var vajsing där. Allting såg ju schysst ut förutom att 2 stycken stötstänger på samma, eller på vardera sida fast samma ställe man säger, var krökta. Vilket var lite oroväckande, och det kan ju vara lite olika anledningar. Om de är för långa eller om de är klena, eller ja, om jag skulle ta isär den för att verkligen veta att allting är schysst. Eller om jag bara skulle köpa nya stötstänger som är förstärkta eller vad som nu krävs. Och ja, hoppas på det bästa och testa den. Så att jag tänkte faktiskt att vi ska riva isär den här och se vad vi hittar. Och samtidigt då kanske glasblästra eller vattenblästra blocket. Alla komponenter, förgasarna såklart, för de är inte så snygga i blått. Och sen ja, hotta upp den lite grann så att den blir fin och fräsch. Ja, vi tar så här nu i alla fall. Vi får en fin operationsyta här. Det här är rätt sjukt. Det här är mikrofiberduk på rulle. Det är rätt stört. Så. Operationsbord uppdukat. Oj. Ja. Patienten. Om du undrar varför den hänger så, motorn, så är det för att det här motorstativet är ju sån där från någon baggesida. Men det är ju bara, vi ska säga, man kan se, det är ju ett halvt bara för att vi ska dela motorn här, så då kan man inte ha en som går över, en sån här vanlig. Så jag tycker den är extremt klen, men den ska vara till de här motorerna, så vi får se om den ramlar eller inte. Den här har någon form av extra tråg här, så man kan ha ett oljefilter. För den här har ju faktiskt bara en oljesil från början. Men de har ju ingen oljeplugg. Ja, får man lossa alla de här och se vad vi kommer fram till. Oj. Fan. Svänghjul. Den sitter. Helt ny. Det här är någon Permatex-aktig, tror jag, som har skvättar. Avgassystem. Där du. Grenrör. Oh. Det gick bra. Ja. En 12 på den. Det var weirdigt topaplock. Det är inte alla varit 12, för hade man ju fått plats med en hylsa. Eller hur?
Den är bara iskjuten här under på båda sidorna. Så att i teorin då så ska det bara kunna gå och rycka loss den. Oj. Igen då. Tack. Så. Så, då tar vi bort allt annat helt enkelt. Den var snygg dragning på den tändkabeln. Det är säkert jag som har gjort det. Så. Oj. Bernt. Men det var då fan vad jag åker i allting här. Då har vi bränslepump. Som jag icke kommer att använda sedan. Utan jag ska ha en separat bränslepump. Det är någon som har lagt mycket jobb på den i alla fall. De har lödat fast AN-anslutningar på den så det ska kunna ha sådana här slangar på. Fiffigt. Ha, den kom fan i mig. Det var inte dåligt. Det brukar alltid gå sönder när man drar upp de här. Och här uppe sitter en regulator. Och det är för att de här förgasarna ska inte ha så mycket bränsletryck. Karburator. Så. Gasreglage. WEM. Bränsle. Slang. Och det här är någon typ av filter. Tror jag. Som vi ska byta ut sen såklart. Och även alla slangar. De är faktiskt fräscha för att vara, ja, vad kan det vara, 15 år. Men man vet aldrig. Så att de är bäst att slänga i bingen och göra nya sen. Jajamän. Och ni kan se här att den är ganska mycket tagen om man säger så.
Välkommen. Cylinder nummer 3. Cylinder nummer 4. Helt ny. Jag gick bara att ta med handen. Nice. Det här är också ett extra tillbehör. Det här är då för att kunna få ett separat oljefilter till motorn och även då tråget här som jag visade innan. Så det här är bra. Oljefilter vill man ju ha. Och här har vi oljepumpen. Här har vi ett till filter. Så smidigt byter man oljepump på bubbla. Den här ser också helt ny ut så att jag skulle väl tro att den är i någon spes. Ja, spännande. Stötstång modellkrökt. Mycket fin. Jag tror att det ser ut som att de har filat här. Jag skulle tro att det är för att den inte ska ta i vevpartiet. För här har de slipat lite utanför. Det gör väl ingenting, men det är inte... Det är inget top quality jobb direkt. Så, nu ska vi ta bort de sista komponenterna. Sen
är det dags för det alla har väntat på. Hoppas jag i alla fall. Och det är ju att sära på motorn. Oljekylaren satt. Den har nog inte varit loss någon gång. Antingen. Oil cooler. Så, då var det dags. Då har vi 4 mutter eller skruvar. En där, en mutter där och en skruv där. Sen vänder vi på den och så lossar vi muttrarna till blockhalvorna. Får vi se om vi får loss det. Den satt. Vänder vi på steken. Och vi har engelsk text nu. Så ser det ju väldigt kul ut när man säger att man ska vända på steken. För kanske man inte fattar vad det innebär på engelska. Jag är också väldigt nyfiken på att se vad det är för kam i den här. För det vet jag inte heller. Så jag har sådana här fjädrar som stoppar ventillyftarna att åka ner i motorn. Så gör man så. Och så. Risken är att det är lite krångligt att få isär den. För man använder ju typ Permatex-aktigt när man smäller ihop dem. Och det är ingen packning mellan, utan det är bara det man använder. Så har det varit där ett tag så kan det nog vara lite problem att få isär det utan att göra någon åverkan på något. Men ja, vi ska se vad vi kan hitta på. När man ska få isär blockhalvorna så får man ju försöka använda de metoder man hittar på helt enkelt. Det viktigaste är egentligen att man inte liksom slår med typ en mejsel i skarven eller någonting. För då är risken att det blir ett märke och då kanske det läcker där. Så man får försöka slå kanske, jag brukar slå här inne, stoppa i en don eller någonting och så knacka försiktigt där. Likadant tillbaka, och så man får hitta på någonting helt enkelt. För de sitter, kan jag säga. Nu är den äntligen loss. Den satt hårt, kan jag säga. Och det gäller ju att vara försiktig. Man får ju inte bända på de här ytorna. För de här är helt plana. Det sitter liksom ingen packning där, utan det är bara packnings typ Permatex eller något liknande. Så man får försöka banka och slå på olika ställen för att få loss den. Och den satt. Vad vi kan konstatera direkt här då är ju att det är ju ingen idiot som varit här och pillat i alla fall. De har ju varit här och slipat på både staken och på veven och blocket såklart då. Just för att det ska ge frigång och så. Så det är rakskurna drev. Lite roligt. Nej, det ser då prydligt ut. Förutom någon som sagt att det är lite färg i motorn som jag inte förstår varför. Men det kanske inte är så farligt. Så det jag ska göra nu är att markera vart kamaxeln sitter. För att den här drevet finns i olika, du kan sätta den på olika ställen. Så jag vill markera vart den sitter nu så jag vet vart den satt helt enkelt. Men som sagt, väldigt positivt överraskad. Jag tror att det är nice. Så är det fina nya H-profil stakar. Ser ut som att det är ARP-bultar. Kammen heter FK8
vad det nu innebär. Det blir att googla lite och forska lite. Det blir kul. Jag har ritsat upp lagrarna. 1, 2 och 3 har jag skrivit. Så tog jag ett kort på dem också för att veta vart de sitter. Jag kommer förmodligen byta dem, men ändå kul att se. Fokus. Här ser man ju vart de har varit och slipat för att få för att få plats med veven och den strokade veven helt enkelt. Så. Här har vi veven. Jag ska i nästa video ska jag ta isär allt och kolla, mäta så att alla spel och allting är som det ska. Vad man nu kan kolla. Sen framförallt då ska jag göra rent den ordentligt innan vi monterar tillbaka den. Sen ska vi kolla över alla lager också och se. För mittenlagret var inte så fint. Och det här, om man kollar, är inte heller jättefint. Jag vet inte om man kan se det, men för det var nya grejer som inte har gått så långt. Så vi får se vad vi ska hitta på. Ja, här står nu hela motorn nedplockad. Nice. Jag skrev faktiskt till Dan och frågade vad det här var. För jag har aldrig sett det innan. Och han sa att det är teflonpluggar. Och det har man istället för sådana knaster, eller vad man ska kalla det. Sådana lås. Alltså det är race, sa han. Så det är bra. Att det är race. Ja, som sagt. Allt ska ju gås igenom så mycket som jag kan. Lagrarna köper jag nog nya, för det har nog hänt någonting med dem, för de såg inte så roliga ut. Och så försöka kolla upp så mycket som möjligt innan jag ger mig på att skruva ihop den. Och sen får vi se vad jag gör med blocket, om jag målade eller om jag bara körde blästrat. Eller om jag kör i någon cool zero coat. Vi får se vad vi tar på helt enkelt. Ja, det var nog allt för idag tror jag. Som sagt, jag har ju bara skruvat med standard bubblamotorer innan. Så det här är lite nytt för mig, eller väldigt nytt för mig rättare sagt. Med alla trimgrejer och sådär. Så det jag ska göra nu är att sätta mig och verkligen nörda ner mig totalt i allt som har med det här att göra. Se vad som är bra och inte bra helt enkelt. Så jag kan ta det vidare för att sedan skruva upp det igen. Så nej, det ska bli kul. Och har ni nu tips på någonting som jag ska tänka på, eller något som jag behöver kolla, eller vad som helst, skriv det gärna. Om ni vet vad ni pratar om. Inte massa gissningar, för det kan jag göra själv. Men vet ni vad ni pratar om, de här motorerna, så skriv gärna saker som ni tycker jag ska göra och inte göra och sådär. Så får vi se vad vi gör i nästa video. Då blir det lite mer nörderi med detaljer och roliga saker. Så tills nästa får ha det så bra. Hej!